Jag vet inte om det kommer ifrån en bil eller om det kommer ifrån en AI eller vad det kommer ifrån. Men den låter förbannat mycket. Ja, jävlar. Hallå. Hur är läget med Sven? Jo, det är bra. Tomten börjar närma sig. Ja. Det går fort. Hur det var länge sedan vi sågs? Ja. Eller ja, inte du och jag, men nej. för tittarna. Men det pågår ju lite grejer här nere, tyvärr det. Och tyvärr kanske det är lite långdragna projekt ibland och så här, så att nej, men det dyker upp snart igen. Hur många projekt håller vi på med? Ja, vi har ju den och vi har den och den. Ja, 4. Och sen kan man nästan säga att ett projekt är 2. Ja. Men de ska liksom paras ihop på något vis där. Det får ni reda på senare, men det finns att göra. Och sen har jag alla mina kompisar som jag hjälper. Det är Pontiac och det är Ford, F40 och det är Honda och vad heter det? Ditto Mausa Pantera är ju en kompis som behöver hjälp. Ja, och sen fick jag ju en liten leverans igår. En kompis som kör road racing med en Honda 350. Och de kan ju krångla lite. Ibland så tittar ju saker ut här då. Oj. Den här kommer jag inte göra någonting åt, utan det är väl mer att jag vill ha denna och provsvetsa med. För att han vill ha här på kåpan. Det sitter ju inget oljefilter på dem, utan det är slungfilter som sitter här. Men då vill han ha en anslutning där och en anslutning där. Så kan han köra oljan och då får han ju en kylning på den då med samtidigt som han går till ett oljefilter med den. Och får mer olja i motorn i cirkulationen. Och även då motorfäste här uppe på topplocket som har gått sönder. Och här är då en motor från en kompis. De har en Ford F40 med replika. Men han har bytt motor och då ska det vara ett nytt avgassystem. Han fick väl tag i ett avgassystem, men det var så här högt så att det gick inte att stänga huven. Den här är ju bakmonterad. Så då har jag ett kit. Och de här rören de ska gå kors och tvärs och hit och dit. 2 rör därifrån till den sidan och 2 därifrån till den sidan. Och man ska på något vis få rum allt detta. Och jag hade väl lite bättre tålamod än han, trodde han. Jag vet inte det. Vi löser det. Man tar ju bort mycket tid från sitt eget, men det är väl kul att hjälpa kompisar och så med, så att det får man ställa upp på. Men du sa, det har hänt lite grejer sen sist. Ja. Det har hänt väldigt mycket grejer. Ja, det har försvunnit mycket grejer. Det är inte försvunnit, men det har blivit sålt. Och på grund av att vi har lekt färdigt med sidovagnen. Det var roligt. Men den tar plats. Det är stor plats. Så den går numera hos en kille upp i Dalarna. Och han har ju lovat att ställa upp i, vad heter det nu igen? Åshagshöjden? Åshagshöjdens backtävling. Jag hoppas han anmäler sig där. Det får väl hjälpa med annars. För det är väl snart dags att anmäla sig. Så han tycker väl det var jätteroligt. Det är ju tråkigt för oss, ska man ju Ja. säga. Men den var ju till salu sedan dag 1. Ja, egentligen. Det var ju bara en rolig grej som dök upp. Som men vi gör något roligt av det här, sen säljer vi av det. Vi hade i alla fall i 2 år. Körde med Åshagshöjden. Vi körde egentligen inget annat. Det var Åshagshöjden. Men det var en rolig grej. Jätterolig grej. Ja. Bara därför så hoppas jag att vi ska kunna åka där uppe ändå. På någonting annat. Vi Ja. får ju se om vi hittar någonting. Ja. Det är lite utav de projekten vi håller på med. Men kanske synd att ta i backen där, jag vet inte. Ja, vi får se. Så nej men det var kul. Och sen har jag min kära Sarolea som jag upptäckte att jag hinner inte med. Det blir inget åkande av. Det har varit så mycket med bilarna, ut och åka med dig på träffar och sånt här. Så den tillsammans med HD så sålde jag av båda 2. Så de gick ner till Polen faktiskt. Både HD och Sarolean. För HD åkte jag och besiktigade på 3 besiktningar. Jag tror jag har kört med den 1 gång. Oj. Jag tycker det är synd att det bara står och tar plats.
Ja, vi åkte ju till, vad heter den då? Djurarpa-träffen. Djurarpa-träffen, ja. Ja. Det är väl ungefär det jag har kört med den. På 3 år liksom. Och nej, då är det bättre än någon annan får ha lite roligt med det. Visst, man kan ha väl saker stående, men nej. Jag behövde plats med, för vissa av de projekten jag håller på med här tar plats. Det var väl mycket det är det största skälet. Sen är det väl alltid bra att bidra med lite extra pengar med då, men platsen är oumbärlig när man ska hålla på. Men sen har vi den här stora grejen. Decimo Segundo. Den... Decimo, jag kan inte ens uttala det. Ja, mitt nya projekt kan jag säga kommer bli ännu svårare namn att nämna. Men Decimo Segundo, som betyder 12 på portugisiska. Det har väl de flesta kanske redan fattat. Men jag har haft den i 5 år. Jag har kört 3000 mil. Jag har varit på de flesta träffarna. De går att åka på. Jag har fått pris från både kungen i Sverige. Och jag har fått pris av kungen av Hot Rods i USA, Troy Laird. Anser jag vara kungen i alla fall, för han bygger roddar i det stuket jag gillar. Och då är det extra roligt att få pris av honom. Jag kände det att nej, den har gjort sitt nu. Jag kan inte göra så mycket mer med den. Nu vill jag liksom satsa min tid och energi på det nya projektet. Och då kan jag inte ha den stående som man måste polera varenda gång jag ska ut med. Fy fan vad timmar med polering jag har lagt ner på den bilen. Jag har lovat också sen Elmia att vi skulle få titta på det här Troy Laird-klippet. För jag spelade in lite grann när ni pratade. Ja. Jag försökte filma, men han var ju mer och kröp under bilen och i bilen. Han var överallt. Ja. Men det finns ett roligt klipp att titta på alla. Ja. Holy mackerel, look at that's crazy. 2 straight 6s inline? Yeah. That's great. Wow, that's so much work. You'd never know that's the 6 cylinders. No. Especially Chevy. Yeah. And that was the main. You are not going to be able to see it's 2 engine. That is just unbelievable. And it works great. Unbelievable. Oh, wow. Oh, the gauge. Hold on, I need to take a picture of that. So you do all the engine turn yourself? Yeah. Yeah, he's like a mad scientist. Yeah. You know. Yeah. Let's see. Wrong way. All right, wrong way. Yep. I know better. Aye. You're feeling good in his. Yeah. This is perfect. Man, this thing is just incredible. Okay, go. Let's see. It could have been in the America's Most Beautiful Roadster, but now it's been seen. Yeah. So you can show it. Yeah. Now we are very curious. Your special award, Mr. Troy Laird Special Award. I chose this car based on just the insane amount of creative details. And the thing that I liked too is he made it himself. He built the car himself. No fancy shop, big money and all that. He did it. So I was just blown away by the car. So the builder is Sven Billred, and the car is called Billred Decimo Segundo. Sven Billred som får ta emot Troy Laird Special Award. Ja, Sven Billred, du har just fått Troy Lairds stor uppmärksamhet. Vad säger du om det? Ja, vad fan ska man säga? Ja, jag frågar ju dig. Nej, alltså det här kan inte bli större. Det här är ju en av världens bästa hotellbyggare och få hans pris. Det slår allt. Det slår allt. Du är rörd alltså. Ja, det gör. Stort grattis Sven Billred. Tack you. Thank you very much Mr. Troy Laird. Thank you. Det var ju rätt kul faktiskt, för vi hamnade ju verkligen på samma nivå, om man säger. Jag tänkte väl att han kommer väl dit kanske titta en liten snabb tid på 5 minuter, men han var fan där en timme och kröp och satt i bilen halva tiden och bara drog in känslan. Genuint intresserade, och det är alltid roligt
En sån kille då tycker att det här var väldigt intressant och frågade väldigt mycket. Och bland det sista han sa det var väl att jag hoppas inte du har något emot sen om jag har vissa av dina idéer på mina byggen i framtiden. Nej, så det är mer än en heder i sådana fall. Så bättre pris kan man inte få. Bara det. Sen om jag inte hade fått något pris hade jag inte brytt mig. Men just att ha en sån kille då som uppskattade det var jättekul. Då tycker jag då har man väl nått dit man ville, så att säga. Men hur går man tillväga då om man ska sälja en sån där bil? Ja, jag funderade länge på om jag skulle göra det själv eller sätta ut annons utomlands eller så. Men jag tog kontakt med i alla fall bröderna Oskarsson i Mellerud som har en firma där. Oskarssons bil AB någonting tror jag det heter. Och det var en kompis till mig som tipsade mig. För de hade sålt hans skiva 57. Så de verkade väldigt seriösa. Det gick snabbt. Jag körde upp bilen till Power Big Meet i Lidköping där de var. Och ställde ut den i deras monter då, om man säger. De testade att skicka ut lite bilder till USA för att titta där. Skrev väl ingenting utan bara skickade bilder. Och då var det väl 2 eller 3 stycken som hade, ja är det hans Sven Billreds bil? Så de menade på att du kände USA med. Så det var lite spännande faktiskt. För jag menade på att man kan alltså sälja den till USA för det är jag inte känd. Eller det är ingen som vet om den bilen, men det var det visst. Så den stannade kvar i Sverige. Det var faktiskt en kille som var där uppe på träffen som köpte den. Men hur känns det då, att den är borta? Nej, jag tycker bara det är roligt att det är någon annan nu som får förvalta den. Jag har gjort mitt roliga med den bilen. Jag kan inte bara ställa saker som jag inte kommer använda. Nu, jag har ju min Willys kvar. Det är ju min drömbil. Den kan jag inte få tag i någon annan, tror jag inte. Däremot Decimon skulle jag vilja ha en sån igen. Ja, då får jag bygga en igen då. Nu går vi vidare till nästa projekt. Ja, då har vi ju då först kungens pris. Det är från Soliden. 2021 Soliden slott. Som kungen anordnar tillsammans med en kille som heter Ulf Olsson. Väldigt trevlig prick. Pratglad. Och jag anmälde mig eller ringde väl ner och frågade lite då. De tyckte väl direkt, ja det är klart du ska komma ner med den bilen. Så då åkte jag ner. Och jag och kungen han snubblade nästan när han fick se bilen så det var riktigt roligt. Det har vi till och med på film. Kan man få fotografera den här bilen? Den är kul. Det roliga med det är ju att jag har fått det, PG Tält har fått det och en kille från Bodafors, jag kommer inte ihåg hans namn, men han har också fått det. Så att det är en ganska liten radie här som har vunnit det 3 gånger ner på Soliden, så det är roligt. Det är en trevlig träff faktiskt, för det är mycket olika bilar och olika personer. Och det var kul, riktigt roligt. Men det här var ju mitt under pandemin också. Ja, det var det. Publiken var väl inte så jättestor då för att de fick bara släppa in om det var 50 personer åt gången som skulle gå i klunga mellan olika inhägnader där bilarna stod. De fick väl bara in en 10-del av vad de brukar ha där inne på den träffen. Men jag hade jättetrevligt ändå så att det var kul. Så det var. Men jag fick ju inte hälsa på kungen. Det var ju honör som gällde. Det fick jag absolut inte ta i hand. Troy Ladd. Och där har vi också en liten rolig grej för jag har ju varit på hans verkstad i Los Angeles 3 gånger. Men han har aldrig varit där. Så jag har aldrig träffat honom innan. Men då innan han hade sett min bil och sa jag det att jag har ju varit och hälsat på dig. Och tagit med mig lite kort men jag har aldrig fått din namnteckning. Så den skrev han ju under där. Det är lite roligt. Den bilen hade han ju med sig och visade upp. Den har han byggt åt en norrman. Troy Ladd 2024. Den här har jag inte hunnit rama in än men det ska göras. Den är väldigt kul att spara. Nej och sen var jag ju faktiskt inbjuden till Danmark på en träff.
Det var väldigt spännande. Allingebro motorfestival 2024. Det var ingen tävling eller någonting, men de var så glada att jag ville komma dit, så de hade gjort den här lilla trofén åt mig. En Decimo Segundo. Mycket trevlig tillställning. Folk så in i bomben var det. Alltså stället var ju jättelitet. Det var ju som en liten by här i Sverige, men det kom folk från hela Danmark. Och jag har nog aldrig pratat så mycket som jag gjort då på engelska. För danska, det förstår jag ingenting av. Och det här är ju då från Elmia 2019. Ett väldigt trevligt pris som jag vann med Decimo. Och det är ju Boyd Coddington-priset. Det är inte Boyd Coddington som delar ut, för han är ju död så länge, men däremot så är det typ ett vandringspris. Så den som har vunnit detta är domare till nästa år och får välja ut vem som ska vinna detta. Och det blev ju ett litet uppehåll där efter att jag hade vunnit då 19. När jag väl skulle dela ut den när det var utställning så var ju PG Tält färdig med sin bil. Och den tyckte jag ju var den är enastående, så att han fick ju ta den äran. Jo förresten, en rolig grej var ju när vi var då på Elmia 2019. Det var ju han Eiron Kaufman. Ja just det, Gas Monkey Garage. Gas Monkey Garage, Ja, han med skägget. Mm. Han fick ju syn på bilen och tyckte det var jätteroligt. Han var och kröp överallt och frågade och höll på. Han var också intresserad. I had him give me a walk around on the car and show me all the things he built, from the headlights, the tail lights, and then one thing I thought was interesting was the, hooking up the 2 straight 6s, the way that he did it, the way he, basically kind of, the facade, to make it unrecognizable, I thought was really, really cool, and the bodywork looked fantastic. Och sen har jag även fått årets rodd 2019. Och det var ju Wheels som anordnade det. Så då fick man åka Ålandsfärja och fästa till det lite. Det är också ett väldigt roligt pris att vinna. Jag har till och med fått ett eget kort ifrån Classic Bilsport. Man har tryckt upp. Sen har delat ut, gjorde underskrifter på när vi var med på Elmia då. Ja just det. 2024. Har ett roddträff nere på Öland. Och då fick jag Best Innovation Rod. Och det kan man väl säga mest uppfinningsrika rodden. Och det kan man väl säga, den skiljer sig väldigt markant från alla andra roddar. Så det var ju också ett väldigt trevligt pris. Det uppskattas. Sen det nya bygget, det började med att jag köpte den här. Så det är den första delen till det nya bygget. Och jag tyckte den var rätt så fin. Jag vet inte om det kommer ifrån en bil eller om det kommer ifrån en AI eller vad det kommer ifrån, men den låter förbannat mycket. Jävlar. Oh. Så den ska jag ha som tut. Det lär ingen missa, det kan jag lova. Och det är 2 tonarter med så. Lite roligt att han är så jävla snygg med. Så att... Men vad hittade du där någonstans då? Den hittade jag i Polen. På en veteranmarknad. Eller veteran, det var väl mer prylmarknad. Men den låg där på ett bord. Så jag ska ju ändå ha kompressor på det nya bygget. Så då har jag ju luft. Så det är bara en magnetventil så kommer det brumma på duktigt. Ja, det är ett kapitel. Ja. Nu är det dags för nästa kapitel. Ja, vända på bladet och fortsätta. Ja. Så vi kommer tillbaka. Ja. Men nu ska vi fira lite jul och ja, precis. Vänta på tomten, äta gröten, skinkan. Ja. Så är det. För vi får väl önska alla tittare god jul då. Det får vi göra. Och sen kommer vi tillbaka när det nu blir. Ja. Nästa år i alla fall. Ja, det blir det garanterat. Mm. Hej på dig så länge. God jul, god jul. God jul.